Hallå! Nu jävlar, jag berättar sen, nu kör vi. Kan du se att jag kan gå? Men kan du gå på misstag idag? Men jag kan gå på lite vad du fattar. Fattar du det? Nu är det så här att jag mår allmänt dyngpiss. För att jag spelade en timma har jag gjort. Men videon vart helt trasig. Det vart blå skärm och allting, så jag får göra om allting igen för erans skull. Vilket jag tänker göra. Men det går mycket fortare nu eftersom jag har kommit en timme in. Jag vet exakt vad jag ska göra och sådär skit. Jag har kört igenom det förut, för det är jättelängst när det kommer ut. För vad fan var det? Och kanske... det var ju, jag var 13 kom det ut ungefär, sen jag var 13 spelade första gången. 13-14 där. Så att det är ett jävla tag sedan, 9 år sedan typ, så att... Vi kör på. Hoppas på att allt blir som det ska nu. Helt enkelt. Så att jag gör om allting. Kör! För fan! Det var att hålla positiv attityd. Köra. Då ordnar sig. Låter introt gå här. A midwestern town in America, Raccoon City. A solitary island far off in the sea, Rockfort Island. An island that would become the second Raccoon City, Sheena Island. There are still many unanswered questions about these seemingly unrelated yet intensely traumatic events. Though it is believed that the International Enterprise umbrella was somehow involved, little is known as to the origin of this faceless corporation. When was it established? By whom? And how was the T-virus created? To uncover the truth, we must delve deeper into the events which transpired in the beginning, before the Mansion incident. Do you think so too? Yeah. Do about it. We should hold off for a while. But I wonder how those R&D people would react to this. As a simple investigation of some bizarre murders in the suburbs of Raccoon City. Nothing in our training could ever have prepared us for the nightmare that ensued. We never stood a chance. What's going on? Engine failure! Emergency landing! Check the current position and investigate the surrounding area. Captain, look! Captain! What happened? Order for transportation. Prisoner Billy Cohen, ex-lieutenant, 26 years old,
court-martialed and sentenced to death July 22nd. Prisoners to be transferred to the Regathon base for execution. Those poor soldiers. They were good men just doing their jobs, and that scum murdered them and escaped. All right, everyone. Let's separate and survey the area. Our friend is brutal and ruthless. Keep your guard up. Så där, då börjar spelet. Jag vet inte om jag sa det förut, men hallå på er, era sexuella predatorer. Hoppas allt är bra med er. Jag springer igenom det här området, alltså det jag spelade nu förra gången, för att som sagt, första videon var åt helvete. Jag vet inte om den här kommer bli det, men hoppas jag fan inte att den blir det, för jag kör om nu för erans skull. Och för att jag själv vill det, för att jag kan inte skita i en timme och sen må This is Officer Chambers from Stars Bravo Team. Please identify yourself. Is someone there? Hon är så vid nu. The government has announced that tested aircraft have outpowered. But as of 2 years ago, when a similar plan was set up, the local government stepped in and took over. Då är de här jävla fittorna rakt igenom. What just happened? I thought they were dead. Den där cutscenen är så ful, för den är så meningslös på den vänster. Den är liksom så vinnig, jag förstår inte. Oj, vi kör vidare för fan. Som sagt, det utspelar sig innan ettan. Så man vet vad som händer med alla i en skåd och såna här grejer, va? Som ettan, man vet allting vad som, ja, precis det innan ettan, va? Jag ska gå vidare på det där snart. Jo, innan ettan, jag har sagt det 100 gånger, vilket det, twisten i ettan försvinner ju nu så att säga, för det får ni reda på här i nollan till och med, vilket är, det gör ju ingen egentligen, för det är ingen speciell, alltså man ser twisten igenom egentligen, så att twist och twist är liksom rätt så genomskinligt, så att säga. Jag är så här, jag läste den här förra gången, så jag är så här bara, så får ni pausa liksom när ni vill. Det suger då, men vad fan. Så. Jag måste, för det är så synd att det gick åt helvete första gången. Spelar förut, skitlänge sen, så jag förut också för sig, skitsamma säger det igen. Plus att nollan och ettan är de bästa spelen som någonsin gjorts. Alla säger att fyran är den bästa, kan inte hålla med alls, va? Den är rätt gay enligt mig. Den har en rätt bra stämning dock, men den... handlingen är riktigt dålig, helt enkelt. Handlingen är aldrig bra för Resident Evil då, men... men ändå, alltså det ett femman tyckte jag var mycket bättre, för den hade liksom mer från de andra Resident Evil, ettan, tvåan och sådär, eller ettan i alla fall, vilket jag gillar, eftersom ettan är den bästa. Ljudet lite sept som ni hör. Jag är så att ni kan läsa det här med om ni vill.
jag kommer komma dit fort nu, det var förut tror jag, för att jag vet vart jag ska och allt det, så att det är lugnt så. Det är synd dock, men vad fan. Vad ska man göra liksom? Det är bara att köra. Sagt 10 gånger nu, men vad firar ni inte bäst i alla fall Resident Evil? Jag spelar det här för att jag är sugen för att 16 har kommit ut, och nej, jag har inte spelat 16 än va. Jag kommer dock göra det när jag kommer till PC och köra en playthrough troligtvis med min bror eller någon. Vi får se. Det ser jag fram emot. Det skulle dock vara jävligt dåligt. Jag har till och med mer action än femman, vilket gör mig sjukt. Det är fan vinter. Så vi får se hur fan det blir. Jag tror att quizkampanj och där suger, men det är ju Leons kampanj man är sugen på. Suran är. Nu ska vi se. Kasten här åter. Billy. Lieutenant Cohen. So, you seem to know me. Been fantasizing about me, have you? You're the prisoner that was being transferred for execution. You were with those soldiers outside. Oh, I see. You're with Stars. Well, no offense, honey, but your kind doesn't seem to want me around. So, I'm afraid our little chat time is over. Wait! You're under arrest! No thanks, Dollface. I've already worn handcuffs. I could shoot, you know. Edward! Are you all right? What happened? It's worse than... We can't. You must be careful, Rebecca. Is full of zombies and monsters. Zombies and monsters? Hundjävel här nu tar vi ner den här vittan. Det är en konstigheter, gjort det förr, gjort det igen. Så det jävla här blev han. Han var glad för några timmar sedan. Han håller ju någonting. Skott, nu jävlar. Ta det lugnt nu, hundjävel. Just ja, train key har jag där, ja. Yours till ett bäst spel som någonsin gjorts. Inte bästa, men ett av dem i alla fall. Sjukt bra spel. Tycker alla borde egentligen spela det jävla spelet. För det är så sinnessjukt bra. Spring förbi dem bara, det går ju lika bra det. Slut så slipper man slösa motion liksom. För motion, det är jävligt viktigt för Resident Evil. Sjukt viktigt. This is Rebecca, over. Enrico! Hello! Can you read me? Please respond! Rebecca, I can hear you. Now listen up. We've obtained detailed information on the fugitive from a document found in the wrecked wagon. Billy Cohen killed as many as 23 people. Over. 23 people? We've also confirmed that he was institutionalized, so keep your guard up. Can you hear me, Rebecca? Over! Stay alert, Rebecca. You wouldn't think twice before killing you. Enrico! Captain! Hello? Hello! Så där! Zombiejävlar! It's gonna be dangerous from here on in. Why don't we cooperate? Cooperate with you? Listen, little girl, if you haven't noticed, there's some pretty freaked out things on this train.
and I for one want to get out of here. I don't think we stand a chance doing it alone. You expect me to trust you, a wanted felon? I don't need your help. I can handle this on my own. And don't call me little girl. Right, Miss Do-It-Yourself. What should I call you? The name is Rebecca Chambers, but that's Officer Chambers to you. Well then, Rebecca, why don't you go and try while I wait here? Jo visst, hörru. För fan. Billy. Nytt paper här igen. Så här. För jag redan läste så att säga. Ursäkt att det vart som det vart, men skitsamma. Jag är fan fast på det där skit, irriterande. Men vad fan, nu kör vi för helvete. Nu ska vi ha positiv attityd för helvete, bara köra rakt igenom. Nu kontrollerar vi situationerna, vi genomför det vi ska göra, etc. och så vidare och så vidare. Excuse me, sir. Sir. Vi kuttar ner. Bonen måste slå skott som fan annars. Väldigt nödvändig slängning där va. Are you okay? Det här tyckte jag var obehagligt sen jag var liten, kom ihåg. Jag fick lite rysningar då. Det var liksom bara, ja, fy fan. First engine car. Listen, we gotta cooperate with each other from now on. You got that? Just to hold up. Well, I don't. Clue in, girl. Or maybe you like being worm bait. All right, but you just remember, I will shoot you anything funny. I will shoot what? Anything funny. I'll take these with you. If you find anything, give me a call. All right? Hon ska inte vara, eller egentligen bättre i son för sig, för fan att Billy är här, ja. Blablabla, hur jag styr gubbarna och sådär skit, för nu får jag vara honom också, får jag välja här. Det är så att jag går med den här tror jag, jag tar honom och I'll check it out. Okay. Hon har ju mer emotion etc. Hon är bättre att gå med. Jag tar henne istället. Så jag gör så att jag tar så här nu. Det går lika mycket plats också. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, okej, bra. Det är väldigt snyggt spel där också, alltså så här, det är pre-rendered bakgrunden så att säga, så att det ser väldigt bra ut liksom. Det är ett så snyggt trick typ man säger, det ser ju sjukt nice ut liksom.
Jag är på G nu att... Vad ska jag säga kan på? Jag är på G2 där jag var förut. Jag är inte så jättelångt bort. Det är så fort det går. När man vet vad man ska göra liksom. Det är helt otroligt. Men som sagt, Resident Evil. Jo, det här är ju så att säga innan ettan. Man får veta liksom... ja, man får veta vad som hände med dem i början i ettan, så att säga. Ingen spoiler, inte med ettan börjar med det, så att man får veta vad som ja, hände innan, det som hände i ettan, så att säga. LOL. Säger du det? Men ettan är ju bäst, givetvis. Nollan, jag bara spelar ut den en gång. Tvåan jag spelade ut några gånger, trean med. Trean faktiskt jävligt bra. Trean var ju tuff, man hade Nemesis där som man hette fienden som man varit jagad av hela jävla tiden. Svinvidrigt var, man hade panik hela jävla tiden man spelade trean. Tvåan var jävligt bra med, då var det Leon, han som man är i fyran man var då. Och Chris Redfields syrra var man också, Claire tror jag inte va. Tvåan var också bra, det var ju liksom stadområde liksom och... När städerna hade infekterats så är det så zombies lite överallt och sådär. Men... Och femman var ju i... skitsamma, femman kan vi skita i och ta upp ifall ni vill spela det. Det är ganska nytt så att... Men sexan så att säga ser jag fram emot att spela när det kommer till PC. Det ska bli kul att se hur jävla mycket de förstört serien. Oj då! Den måste jag knäppa. Vart är han? Han är där, jag måste knäppa igen. Ja då, jag omringade zombies. Ett skott till. Ja, jag hade rätt. Fler sådana här spel tycker jag är väldigt konstigt. Nu jävlar vart det mycket här känner jag. Nu måste jag knäppa nu. Hur skott har jag egentligen? Ja, jag har en del, det är lugnt. Att det inte finns fler sådana här spel tycker jag är jävligt underligt. Det är liksom jävligt mysiga spel. Liksom. Det är pussel och lite sådär spännande etc. Liksom. Nu för tiden är det bara massa jävla konstspel eller jävligt. Alltså, det är bara folk som skriker hela jävla tiden. Action överallt, det sprängs överallt. Vi singer liksom så här väldigt få mysiga spel och sådär skit. Bästa spelet hittills så var det tveklöst Journey till PS3. Om ni inte spelade det, köp det på en gång för fan skitbra. Jag kört typ fan tre gånger i spelet nästan. Svinbra, poetiskt i helvete. Måste man fan ha om man har en PS3. Har du inte Journey och du har en PS3, då har du missat något. Köp det på en gång. In hit var det. Jag tror det herb som var där ändå, det kan vara bra att ha sen liksom. Jag kör inte plats för det, jag måste ha mer plats framåt här nu så att det... En lapp här, jag låter läsa den så att ni missar det. Så. Om du har spolat i videon någonting så jag gör det fort för att jag har ju varit med om det förut. Första videon sepa, jag fick ju om allting. Det bara, jag gör det lite snabbt så att ni får pausa videon och läsa om ni vill liksom. Så att det är ett optional choice för er så att säga.
älskar sådana där vinklar. Sjukt nice. Ni ser från fönstren i vyen där. Bara, ah! Sen regnar det skit. Riktigt nice. Nu ska vi se här. Den måste jag ha. Blir lite problem här nu, ja. Jag måste ta ett hagelgevär här inne, ja. Och nu måste jag släppa lite grejer, vilket känns lite tungt. Oj då, fel person. Vi drar tillbaka och hämtar de här grejerna. Det är ju, för ettan är det ju lådor du lägger grejer i, så att du kan liksom ta upp. Det är ju lådor runt om i spelet, så att när du lägger grejer i en låda sparas de, så att du kan hitta den, ta upp de grejerna på ett annat ställe om den låda där med, så att säga. Skitdåligt förklarat nu, men hoppas ni fattar någorlunda vad jag menar. Fan, det här blir dyngrej blir det ju, för jag måste ju ha skott till haglet med. Upp det, och det är ett och två platser där har det varit, så jag vet inte vad jag ska göra nu. Släpp den här lådan med. Fullt med plats här inne också, så det skojar du eller? Ja, det är ju dynga i det, så jag får gå ut ur rummet och sen... Nej, så kan jag göra, okej, bra. Får lämna lådan med. Det som är lite gay nu är att det blir mycket backtracking i nollan blir det, för man lämnar sakerna på golvet. Det är det som är det träliga. Fan är ju din fula jävel. Upp med dig Rebecca, dumma jävel. Inte bra Rebecca. Nu hör jag att musiken är fucked up. Jag inte att du gör. Jag lämnar rummet, ja, för att jag vill inte dö. Ta lite liv när jag skjuter ihjäl den där jäveln, för jag vill inte dö nu och jag om allt igen, det är bara att glömma. Nej, vad fan, vi tar first aid sprayen tar vi. Så, då går ut och dödar igen. Time to rape. Jag har en plats över nu och kan ta någonting viktigt här. Vi ska ändå tillbaka hit och hämta grejerna. Jag ska hämta briefcase. Jag måste ha en crayboard så jag kan spara.
Vi drar vidare. Nu tar vi ut och dödar den jäveln. Bara hon inte har fått något fullt liv igen nu. Det skulle vara katastrofalt dåligt det. Nej då, han har inte mycket liv kvar, han inte. Spring Rebecca! Pah! Upp med Rebecca, dumma jävel, upp med det. Jag kan inte göra någonting där, jag kan inte göra ett skit, kan jag inte göra. Dålig jag känner jag. Fick jag inte upp i jäveln i alla fall. Den hagelvärden lämnar jag här. Det får jag gå och hämta med... Det får jag gå och hämta med... Den här jävla fittan, vad fan heter den då? Billy. Nice, jag fick fine. Jag hämtar med Billy sen, för jag måste fan ha... Jag har typ kommit lika långt nästan, nu är jag fan nära här. Ska vi spara spelet som är utifall det händer? Nej, vet jag aldrig. Billy. Ska vi ta honom? Vi ska ge över den där till honom. Jag ska... Det ser får ni se. Jag kan lämna in Kribonen där egentligen. Det är ett sparrum liksom. Vad ska jag bära på den här för den egentligen? Men jag vet ju inte hur nästa sparrum är. Det är som är grejen. Jag kommer inte ihåg. Så att det... Jag tror inte man kan se på kartan att man har lagt det, eller kan man det tro? Det borde man kunna göra egentligen, tycker jag. Så man ser vart man har lagt en sak på kartan så man kan veta vart man ska gå tillbaka för att hitta och sådär. Det måste det ju gå egentligen. Annars blir det jävligt jobbigt för om man tar en break någon dag eller två. Då glömmer man ju vart man har lagt allting. Press the button. Ja va. Vi tar allting vi kan hitta här inne.
jag skulle vilja ha för att komma igenom här, komma ut härifrån. Nu är jag i princip det jag var, inte riktigt, men lite till är det. Någon minut, 10 minuter till eller någonting, något sånt. Om ens det, fan. Ja, ljudet är lite konstigt. Jag spelar på en emulator, ja, så att därför ljudet är lite buggigt. Så att det inte är felfritt spelet nu när jag spelar, så att ni vet om det. Det kan ju ske någonting så att jag inte... Så det händer någonting etc. Så att ni är med på det. Let's regroup. Roger. Ser så här eller? För jag tror jag måste ge den här till Billy, för jag tror inte, vet du, Claire klarar av att dra den där, ser du. Jag tror bara Billy gör det. Så. Det här, hit kom jag. Hit kom jag, i princip. Jag gick ner här, gjorde en sak, sen slutade jag, typ. Så det gick dubbelt så fort nu, på ett ungefär. Vi ska se. Den har jag, den har jag alltid där. Vi går ner. Aj, vad fan. Ja, det är bra, Billy. Jag har nytta för fan. Men skjut då för fan, Billy. Är du värdelös, eller? Fan, föddes du går? Och fan, fråga någon. Kolla, nu är klarköt i avokagen igen. Men det, de blommar där, det är bra. Ska vi ha? Jag behöver nämligen 2 stycken runda saker för att öppna den här. Jag hittar en här nu, så att eleven här för att kunna öppna där. Oj, fitta då. Så, här var jag. Exakt, här var jag. Så jag antar att vi... Fortsätter där jag var nu då. Men, jag ska snart lägga av här, för att snart går 40 minuter och det är ju så långa, hur långa videorna jag tycker de ska vara, så att jag kan ladda upp dem hyggligt fort så att det inte händer några konstiga videos etc. Kniven kan jag lämna, den kommer jag aldrig använda. Jag hellre shotgun ammo, för den är bra att ha. Det är bra att ha det, va? Jag kan ge henne någonting med, va? Eller skit då i det. Som är lite tragiskt här nu är att jag vet. Här! Det gjorde jag inte förut, så jag skrek som fan. Det är synd att det gick åt helvete, så att jag inte fick min reaktion till det. Lika bra, för nu kanske skiter ner det, för att det var jävligt högt när jag skrek då. Den
tar du Rebecca? Varför då undrar ni? Jo, för att det är tydligen Molotov. Så. Och hon går in där egentligen och hämtar den där. I'll go alone. Roger. Alltså, ska jag göra det tror jag eller? Let's regroup. Okay. Frågan är, för hon har ju... Kan inte bara ge ammo liksom, ska det vara så jävla knövligt? Så, nu fick han lite ammunition där också. Ska jag dra spara nu, tror jag. Jag drar spara, jag hämtar den här... Jag hämtar den här first aid sprayen här inne. Drar och sparar. Ja. Yeah. Där, då vi sparar. This way. Yeah. Jag lämnar in Cleveland i rummet med jag givetvis för att den tar bara plats att bära på, det är inget bra. Jag vet fan inte vart jag är osäker ändå igen för att jag ska ändå iväg. Jag ska ändå använda den där hooken där för att komma upp på taket på... tåget så att det var en plats. I'll go. Okej. Okay. Okej, han kan vänta där han. Ja, Billy, vi kör här. Vi tar dem här då. Så väntar han här då. Han får ju två, han får ju två platser över han. Jag har hagelvärde för jag väntar det hem helt enkelt. Inget mer med det. Så där, men det var i alla fall part 1 av min jävla Let's Play av Resident Evil Zero. Synd att det vart som det vart, men nästa video kommer jag vara mer positiv så i alla fall, för det är lite synd att jag fick om allt. Men nu är jag det jag var förra gången i alla fall. Tack för att ni tittade, så hörs vi snart igen. Hej med er!